Kolbäckstrakten. Ja. Ja, just det. Med kärnan. Ja, det var ju jag också en gång med. Den här finnen, han fick någon fisk också på Flugsbro. Var inte han? Eller vem var det? En som fiskade med fyra mycket, alltid det där, det är ju det heter Nordlund. Nordlund, ja. Precis. Jävlar, vilket skägg han har lagt. Ja. Har du sett han? Inte för att han får en riktigt stor hjälp, så får man raka sig.